Ja, välkommen hit Camilla. Tack. Ett trevligt att du är här. Du kanske kan berätta vem du är och vart du jobbar. Jag heter Camilla Nilsson och jag är näringslivschef i Köpings kommun. Just det. I Västmanland. Svid har haft ett samarbete med Södertörns högskola med programmet Teknik, ekonomi och design. Och där de har gjort en studiebesök i Köpings kommun som en del i deras program eller design. Kan du berätta lite vad som hände när de kom och besök och varför de var där? Ja, det var, för det första så var det fantastiskt roligt att de kom till Köping och valde att förlägga ett av sina arbeten där. Och syftet var att titta på hur man kan utveckla Köping som attraktiv ort. Mm. Och då tog vi med dem på en promenad genom stan och vi pekade ut några områden som är sådana hotspots för oss utvecklingsprojekt kan man säga. Bland annat vår småbåtshamn, gästhamn som behöver göras någonting med för att den är inte attraktiv idag. Och så valde vi upp några sådana ställen under promenaden och så fick de ta tag i det själva ut efter intresse och behov. Så. Just det. Så, och efter de hade jobbat med det här i 3-4 veckor så hade de en presentation för er. Mm. Vad var det de presenterade för er? Det de presenterade var ju sina tankar och idéer, som idéskisser kan man säga, utifrån något område. Det kunde till exempel vara då hamnen, men det kan vara en gammal industribyggnad vi har i Köping som är fantastisk sedan förra seklet. Mm. Där man skulle fylla med ett attraktivt innehåll. Mm. Det är ju, tanken var ju egentligen att längs hela från hamnen och så har vi Köpingsån som rinner igen om hela stan och området runt omkring den. Så det är många som använder just vattnet som tema i sitt arbete. Just. Kan du ge exempel på något konkret som de föreslår man skulle kunna göra kring ån eller som att utveckla? Ja, det var helt fantastiska idéer och man blev alldeles lyrisk av att höra deras redovisningar. När studenterna presenterade sina arbeten, var det något speciellt som du vill lyfta upp där som var konkret som var bra? Ja, det var många, för det första så var det många konkreta idéer som vi faktiskt skulle kunna realisera i Köping också. Mm. Bland annat så var det en grupp som hade tagit fram ett förslag på en scen i ån. Där man, scenen var på ena sidan ån och så satt man på andra sidan ån och lyssnade och tittade. Relativt enkelt så. Det. Bara tanken på att sätta en scen på ån hade aldrig förespeglat mig tidigare. Men när man väl hade fått den presenterad så var det ganska självklart. Så en del av de här förslagen, det var sådana nya idéer eller tankar som ni själva inte hade funderat kring som att realisera eller jobba med ån? Absolut. Och framförallt så var det mycket tankar just det där att man blir lite hemmablind. Och det de gjorde var ju att peka på ett dilemma som vi har. Det är att man binder inte ihop hamnen med de centrala delarna av Köping. Det är ett glapp däremellan. Ja, och de hade fokuserat flera grupper på hur man binder ihop de här. Och framförallt hur man hittar till respektive grej då, hamnen eller stan. På olika smarta sätt. Mm. Det här var ju en del i deras utbildning som handlar om design och just kopplat då hur man skulle utveckla Köping. Var det någonting särskilt där du tänkte på hur de använde design som ett verktyg eller perspektiv i det här arbetet? Ja, design är ju så mycket mer än bara utformningen av till exempel en scen i ån. Mm. Utan att det är just mer tanken bakom också. Vem är det som ska använda scenen, vem är det som ska titta på det som sker på scenen, målgruppsfokuseringen, behovsanalysen på något sätt också som man får på köpet. Så. Just det, ja men det var lite spännande. Mm. Hur kommer ni att använda de här presentationerna och resultatet nu i Köpings kommun? Ja, skulle jag få bestämma helt själv så skulle jag realisera vartenda projekt. Ja. Det vi behöver göra nu är naturligtvis att nu har vi fått inspiration ifrån studenterna in i vår egen process. Så det vi får göra nu är att sätta oss ner och se vad är av de här idéerna som faktiskt vi skulle kunna realisera och ganska enkelt till att börja med i alla fall. Och en sån sak är belysning. Okay. Och att belysa stan på vissa ställen.
där vi faktiskt idag redan har en belysningsplan som vi kan trycka på knappen i princip. Det studenterna har gett oss nu, det är mer input var och hur vi kan använda belysningen, kan man säga. Mm, det hoppas vi. Mm. Tack så mycket, Camilla. Tack. Den korta frågestund. Mm.